Vi har Nanne Bergstrand med oss. Nanne, grattis till segern. Ja, tack för det. Du, orden i paus. Jag skriver order här. Vad sa du till killarna? För det här var lite om som Huskvarna matchen. Ni bestämde på nytt där och tog tag i det ordentligt. Ja, vi hade lite problem med att våra offensiva spelare kom fel i sina positioner. Och vi korrigerade i paus plus att vi bytte plats på Fredrik Torstenberg och Kennedy. Jag kan väl säga från minut 50 till 65 så har vi ju en väldigt bra period både spelmässigt och att vi får resultat i vårt spel. Det avgör väl matchen, tycker jag. Du är aldrig 100% nöjd och det kanske jag kan förstå, men hur nöjd är du med den här insatsen över 90 minuter? Nej, men 80 på en 100-gradig skala möjligtvis. Så att det var så mycket saker som kunde varit bättre. Men det är viktigt att vinna matcherna när du kommer till slutet av serien, men jag har ju sagt det. Det, för mig handlar det ju inte om vilken tabellplacering jag har. Det handlar ju om att bygga ett spel som är hållbart för allsvenskan. Och där finns det ju mycket att göra. Så jag bekymrar mig inte så mycket om vi går upp eller inte. Vi kommer gå upp om vi är färdiga, så det är inte jag som bestämmer. Inget lindansalag, sa du på upptaktsträffen, om ni ska gå upp så att säga. Nej, vid ett sånt läge då kommer jag inte följa med. Det är så alltså? Ja. Så om ni går upp nu och ni är inte tillräckligt bra, så följer du inte med på resan, är det så du menar? Nej, och det får vi se. Vi har blivit mycket bättre sista månaden, så jag hoppas vi kan bli ytterligare bättre. Tror Hammarby tänker också. Vad säger du, Anders, om Hammarbys insats över de här 90 minuterna? Om vi jämför med tidigare matcher. Det är väldigt intressant att se den här reaktionen i andra halvlek. Första halvlek tycker jag är ganska jämn mellan lagen. Andra halvlek, när det känns som när ni bestämmer att spelarna kliver fram på ett helt annat sätt. Det där känns ju som att man borde kunna ta fram lite tidigare i matcherna här hemma särskilt. Ja, men jag tror att det beror också på att vi hade lite för utspridd press. Vi var väldigt hungriga på att vinna boll i första halvlek, väldigt högt uppe. Det gjorde att vi blev långt mellan spelarna. Så vi försökte få ihop den biten i andra halvlek, att vi samlade ihop oss och sen kunde vi pressa. Det fungerade ju mycket, och det är ju enklare, speciellt för svenska spelare och jag. Så det fungerade ju mycket bättre. Och då ser det ju ut som att det finns en beslutsamhet som är mycket starkare. Så ja, den biten är alldeles riktig, att det blir en förändring på det. Ja. Men samtidigt så är det, tror jag, ska man också komma ihåg att vi har jobbat väldigt hårt på att driva upp ett högt tempo och att spelarna ska vara tåliga i det här. Och vi ser ju här sista månaden, de sista 30 minuterna har på motståndarna problem med det, för det, att möta det tempot. Mm. Vad blir avgörande då framöver här? Ni har Landskrona här näst och då har ni Lars Sätra bland annat som är avstängd. Ja, jag tror du har varit med i fotbollens värld så länge så du vet att det här är ett jävla komplext spel. Så det är en bakåtpass eller något annat kan avgöra hela serien. Ja, man är ställa till det med Sätra bland annat här då. Ja, han är avstängd nästa match. Ja, nu får han inte vara med. Hur löser du den situationen? Har du bestämt om redan nu? Förväntar du dig? Jag ska ha det svaret klart redan nu. Man vet aldrig med herr Bergström. Nej, det har jag inte. Det får jag fundera på. Ja, intressant det här. Något tillägg, Anders? Eller känner du dig nöjd? Nej, jag är nöjd. Tack. Jag är nöjd med resultatet, men vi kan bättre. Trivs du med situationen, Anne? Den här kampen som är med tre lag fram där uppe om en allsvensk plats. Gillar du det? Ja, då måste jag komma tillbaka till att vi tävlar inte med Ljungskile, Sundsvall och andra lag. Vi tävlar med oss själva. Det är nog så svår motståndare, ska jag säga. Tack så mycket, Nanne. Ja, tack. Härligt att du stannade kvar där nere.